Okej, vi är alltså i Stockholm på Arlanda och vi ska ju flyga nu då till Bangkok. Första dagen. Moskva först, sen Singapore, sen Bangkok. Men egentligen resan började inte riktigt här kanske. Nej, för vloggen börjar här. Det är dagen innan och vi ska alldeles strax åka bil upp till Stockholm. Här är min packning. Jag har lite plats kvar ändå, kolla. Okej, bye. No. Packningen är klar. Vi är klara. Nu drar vi. Nu ska vi bara åka och lämna nycklar till våra kusiner som ska bo i vårt hus när vi är borta. Men sen Stockholm, så tillbaka till Arlanda. Tack så mycket. Vårt flyg går kanske om en och en halv timme. Så vi ska utforska flygplatsen lite grann. Wow! Men väldigt snygg Volvo. En sån här ska jag köpa någon gång. Astrid, köper du en sån till mig i julklapp? Absolut. Här finns det flyggjorden. Okej, timmen har gått. Nu är det dags för boarding. Nästa stopp, Moskva. Tid i Ryssland över. Bra land, fin natur, bra väder. Nu drar vi vidare mot Singapore. Nu lämnar vi Ryssland. Så vi har flygit några timmar nu. Dunkirk. Sjukt bra film, jag somnade dock efter typ en timme, men annars, jag åt thai-mat, men nu börjar det bli dags att sova lite. Jag ska borsta tänderna och sova, så syns vi igen imorgon. Vi är lite längre fram i tiden nu, men jag tänkte bara säga att vårt flyg var försenat, så vi hade typ 10 minuter på oss att byta flyg i Singapore, så detta blev resultatet av det snabba bytet. F31. Nästa stopp, Bangkok. Efter 21 timmars resa är vi nu i Bangkok, Thailand, äntligen. Nu tänker vi att vi är väldigt trötta, så vi ska leta upp ett tåg som tar oss till vårt hotell. Så kanske vi ska bada i poolen eller något. Trains. Vi letar efter en taxi. Det går sådär. Hejdå, vi syns på hotellet. Vilken säng. Det blir fint på kvällen. Det är vad jag kallar utsikt. Kök, soffa. Här är ett tillrum, det är så många rum. Och den här utsikten alltså. Där nere har vi poolen.
Alltså wow, vilket hotell! Nu har det varit en väldigt, väldigt lång dag och jag tänker att den här videon måste avslutas nu. För nu ska vi bara slappa, sova och vila. Så tänker jag att vi syns igen imorgon när vi utforskar Bangkok.